Hei, hei dit, så det atter her ved en nødgen parste av Gjerstamål, og vi det som vant, Anja Hansen som teker opp og redigerer, og Ronny Petersson som teker seg av alt som vi vil gjøre, Paul Færre og jeg selv, Daniel Adol Jakobsen. Og en affær, så Færre spiller Paul, hva ligger til av hjertet der, Paul? Ja, det var Asaf, og han har jo noen salmer, et eller annet stendig fyrir at det var skriva några salmer. Ja. Och salmer 73 var det som kom fram för mig och särskilt att det är första vers började det vi alltså. Men jag har glädje mig nu jag halta med när jag god. Och söker mig själv till Herren. För jag kunna vittna om vad det var in. Bara han säger att det är har vi jaklo på han nu och lätt mig ut och alltså. Halta som det är till Herren alltså. Det ger det att du kanst vittna alltså. För jag kunna vittna. Men så säger han öjna för det. Den av vansvaren att du måste bara läsa. För jag tala. Du måste ha samfällag i Herren. För jag kommer till och i andan alltså. Ja. Den vissen. Ja. Det var en samsmål till väster ett tag. Och en porschen här alltså. Vi var näkra ferier om porschen här väster. En tvärtrutja ferier. Som är minnest. Och det är öle motsättningar till. Början av salmen. Ta i Asaf säger i salmen 3 vers 8 att efter Asaf. Ja, god gåvor vi Israel. Vi teja var rönt hjärsta. Och han är säkert känt till att så ett hjärsta var dolkas. Då han säger, men det var tatt vi att fötter mojner snava av. Det var inte lojt jag att stimun i evok. Då övont i henne och hokk med ju. Då jag sa att tajmen tjecks väl och i godlösa torra. Så nämner han några ting här som är 60 av undran att då är övont i henne godlösa sidan. Henne hokk med ju. Då är tajmen tjecks väl i godlösa torra och så att det då det är fröj för medgång. Lojka in till det dödja. Och livsmed torra är frisk och avskjärt. De vet inte av nej som andra folk. De vill inte plava som andra människor. Och så framvägs. Här kommer något starkt uttryck. Ja. Gosse det. Och jag har allt helt det till. Att det rickar bäst. För det han som känner kattlig i hjärtan. Affära bara och blea som tror jag kör sig upp och så. Läsa det själv som är sagt. Alltså, I alltid det över mest effekt och på en person att han samman vid Herren och ettla via söks Herren läser det till sin själs. Och hur stövan är det istället hos om för jag känner det kattlet och i östen morgon tar vi tås av samman. Och en annan medvår och så sitter vi han helt inte lagt mest till det att tan salmen som säger till tojne kattle glädjesval så säger han här toj god skall geva till här så vissa vän om himmel som varst och långt här alltså kattle eller årekjolt framlöjer slit eller avväxt. Till god ska göra det. Ja. Ja. Alltså det är inte näka som vi åkara vite kommer framlöja. Att som han säger här, han övontar det godlös så han kommer dyras nej. Ja, visst nej. Och hur skulle han släppa på sig ut det? Ta han nu i första versen konstaterar fakta.
Men är alltid tjat. Ja. Ja. Och han var inte alltid tjäran och tog att han har ju funnit på det. Men det var tog att Kattle Asaf är framkatla. Det är gå avväxten som han och levde ju i Ländan. Att han är så rönt nu. Ja, han är väl voj om kan man säga. Och i sån där jag vet inte vad man ska säga, i sån längtan. Ja. Så i botten och grund så ger han som Israelsfolk hade långt att till Egyptaland så. Det ligger i okon. Rätt blir djupt. Ja. Det är den naturliga människan. Så ligger det i okon. Och men ett sick att det här som han det som man säger här att glädje mig och jag halta mig när jag god ja. Till att komma känna god, känna en jögnen en längt liv faktiskt nästan ja, men bara jögnen några år, alltså mer och mer man kommer att känna han. Mer sett man prys på det som han är, och det som han häver. Och ta test på han som kommer sanna, hur gott han heter i verkligheten. Så att man kanske har haft motgång till att kunna se ut till det, som man årar sig först i sin salmen, att hin har ånga motgångar, som motgång. Ja, alltså så det ut för honom. Ja, ja. Och så platt det där gamla säger att haft om att särskilt Andreas som tog att han kom trick för att jag visste mig glad i vännernas rat. Skönt, hjärsta var nervet av brist. Då det var det ingen som visste. Alltså här var näka som vi är. Årsök till att det lyckas som något extra nek. Ja. Det som det har gjort det ett av år. Ja, det är rätt löje tror jag att här så långslen han löser kanske hivvägen till att man kanske häver allt här som löve här häver att bjöa. Så är hjärsta inte mätt eller tillfredsställda likaväl. Och så för långslen tandvägen och tar man söker om här så blir man lunch att hivvägen. Men god är svärre. Det är helt säkert och visst och han säger här alltså lanje som hjärsta mot var bakst och ta gnea i nyrmoinen var dyr och fäta i inte är vär som fär mot det här. Men är vär allt i chat här. To teach högre hand moina. To lei med det right och så gärna teker to mig upp i dult. Och så spyr han här kvann har vi i himla. Og ta to er moin tra i onkon etter av hjørne. Det hadde jeg en sann rønt og en stedfesting som hver enkelte må gjøre, altså fyrir seg sjølva. Ja, alltså det som du säger om det att och jag visste mig glad i vännernas rat. Det var en väldigt långsel till Herran. Mm. Det som var. Men så det var verkligen så för långslen hinvägen attor. Ja, det är. Och att det är lantamal alltså. Att det är löje, ja. Det är paradox alltså. Ja. Jag tycker faktiskt att det hänger samman vid eisen här i Galaterbrevn 5. Att tog hållte gyrnas mot andan och andra mot hållt någon. Jesus ber i stand alltid kvart ørene måte. Ja. Fyra vi ikke skulle gjøre som vi vilja. Og så langt som vi er i her, og i her tilværen her som det er nå, som ikke er okkar endelige verande sted, men så langt som vi er i her, så er vi eisne under tog tingtelån, og hokser ikke om det fysiske tingtelåna, men det er skjønnelige tingtelåna som halar okkon til hentan heimen her, ja. Og her ja, og det vil alltid være her, men tog bedre man så sier at anden stender mot det tog. Det er en veldig vekt, ant. Ja. Men hittar också en väldigt vekt, men
Jag minns att Kai Johannesen han talade en några ferier om tar en störst helt vakt om fangenchasa eller fänganchasa. Ja. Så var det som han öjer verande i fri. Alltså. Men tar jag en som är stärskare. Kommer och vinner av honom och löser detta bojte eller fängan alltså. Så är han säker över alltså. Ja. Så tar och han tvällte näck vid att det här. Ja, jeg minns vel Kai tala om at det er. Om att det är. Ja, det er veldig størst arinamet han talar om det. Ja. Han säger det på sån mat alltså. Ja. Men så har det just kvalitet en nu när det kan vara gent och vittna möten. Han är inte vittnesbord av möten just kvalitet betest. Och hon kom in och det här att göra herran till herra i löven och chans. Det var inte som bönlös tala om det, inte som jag kan minnas, men mer om hit att trycka Jesus. Och hur man blev det. Karsten Hansen var att han skulle i fyra, och han kom inte in att det. Han kom trycka. Han är just ältalare vid sina viner att han skulle hittas i havn. Han har påskakvalt. Det är kom ur vaven till. Mamman är i björnaffären. Eller bian färdigt i samsmöte. Jag minns det i samsmöte. Här väster. Han bor i Daniel alltså. Så Daniel säger vi han ta ett möte med Leo och Pride skulle cykla med varje och komma efter och ja, det är inte frätster än. Det är Daniel, ja. Vi Karsten, ja. Och Karsten säger nej och räcker på kammaren. Men detta vakten i öron här alltså. Och just nu vinner Chakai Julius Naja Karsten Julius Chakai och en annan nämnde han som kom till då han ombord och snackade vi. Och men det hände något kammaren alltså det han kom in i kammaren. Ta knappt det alltså. Så var det här. Ja. Och han får sig i land i havn. För jag känner en länka sövstått och klarar jag vittna för det. För det som är någon stein fyra. Så det bara still att för att han var en som tar ett attla. Och så sa honom. Och så får han in till Saltafyrar. Han till mamman då och det var en han säger att det var en så stark långsel och så här. Jag släpper möte och fåglar för fortsätta möten att han har post. Alltså 3 påskar det. Så han får in här. Och här vittnar han sådana folk att jag har röstat tvärför har inte lyckats. Och så har han själv här inne i Kibanes. Peter Georg. Och han röstade upp på han sa varsågod lite syncha också. Kärna sankman och mittlen och säger han inte med och inte lunge drunkren hej. Hej runt att släppa fram med. Så vi skulle höra men alltså han säger det var väl stort och en tror inte sättningar han säger och han var så hemmas där. Smäckades ner att av vatchen. Ja. Ja, särskilt. Han tog sig om och hon säger hon visste inte vad det betydde. Att Jesus var herre i sin liv. Och hon lejtade efter det inne jag här. Och här stod en förklaring att han var kommit att råa ut i något liv. Och så samlas jäntorna lite att det är unga kvinnor. Det är någon man att han har sagt också när jag kommer så jag sa att han inte tinna stat så för givet landa och en samtal igen om att han säger jag tror att hon tog emot det. Jag nämnde vi han det här. Jag blev bland 2 i fyrstan att han och barnen har låtit hållt i blå så
fick han alltså, Kristus, han har låtit tog. För att han vid egan och skulle göra han till lunches. Nu kommer det att in att det är. Han är vapnad helt vakt om här. I taknarna. Och han nämnde det först alltså. Och i tog versen. Att det tar nog bötnen jag har låtit i hållt i blå. Så fick han att säga mot låt vi tog. Och i tog. För att han vid egan, alltså Jesus, först. Så det gör han till lunches. Som var väl till dejan till djävulen. Gör åtta fri som var rast för dejan. Jag har trallt med alla lustar sinne. Här sen är det trallt om den. Och här är frasset så han. Ja. Det var myntligt som hon rakte väl. Men så säger man röjsen till her att alltså att det är en ung som slett skilt vad det var att Jesus var herre. Säger hon vem med. Hon har inte att säga det. Talarställen som hon stod och vittnar, ja. Men det är rätt linstigt. Alltså, höjra alla så vitspåren här och allt som har ett år. Ja, det var helt en standant. Ja, det är att Jesus är herre. Det var det som han faktiskt kom vi. Alla tog att han tog sig om rydtjegods. Og at rydtje, det er vi jo vi herredømme å gjøre. Og iblant sier også fra velten og herredømme og i hessen nåværende ønta heime. Ja. Og andre her ønsker bare i himmelrommen. Det sier alt det skjønnelige som rundt om oss. Vi tar halta ganske til, vi er jo ikke egne herrer, men det er vi ikke. Det er herredømme rundt om oss. Jeg har alltid tar man hikker etter, så ser man det tydelig hjemme om det. Og spør til at måte bedre vitan, bare at du vanlige gjeranstøyen og eisen i hemspolitikk, måte bedre vitan, så gjør vi akkurat motsatt til det som vi vita. Og det er det som eisen Paulus kommer til her i Rombran kapitel 6, ja. Det går som jeg vil, gjør jeg ikke, men det er det som jeg ikke vil, det gjør jeg, ja. Og det kobler jo på at det fallna mennesker. Og det her frelsen, Guds frelse, er en fullkommen halt. Begge fire tøyene som nå er, og så sannelig eisende fire tøyene som kommer. Og her man tar så røyland ikke om det at være eller fære all in i et eller annet. Hvis man lotteker i omkron tiltegget, være hva det være må ha, og idrott et eller kvart, at fære all in, altså man heiler her som man da. Og Jesus tar seg egentlig om til at være all in, vi håndene og fyre han. Til at han teker faktisk bare arbeid av okkon, eller av taimon, som han har ikke. Og det er noe helt særlig vittøy. Det har jeg opplevd nå fra helt unge år, fra cirka fra 21 år gammel, da jeg kommer kjenne til. Altså, da jeg tog moin. Ja, nettopp, ja. Og til at ja, han moin, så tror jeg anker etter å gjøre. Akkurat, ja. Han her erfaringen tja Asafe. Ta hon gjør moin ekna, og her det så veldig vanskelig å si, og som han her unge jentene uttrykker at det er nek som ikke kjenner det, men det er ikke bare ung. Nei. Det er nek mennesker som ikke kjenner som annars gjør trygg, va? Ja. Og her altså, vi kunne ikke roa ivig for en øre og si at nå skal du lade herren være herren. Det må en og for sjølver, altså, og i sånne hjärsta komma til. Det er et hjertemål som vi herren å gjøre. Han sier i Jesaja 26 at tog baden født dere, og sånner givet nok. Og så et uttrykket, og økslanseren skal herre vel til kvile. Og så, hvordan han som herre? Han har et rundfotler. Radgjevare. Veldig god, evige feir. Friar høvdinge.
Att man vara ett understandande herravelt. Ja. Till akkurat det här. Störst alltså. Ja, ja. Og da han fortsetter at kjente verset her, størst vil herradømme, enda leser frieren, iver hasette Davids og iver rujtje hansara. Det skal være sti og helt opp ved rett og rettvise fra nå og til evige tøyer. Olvar herrens gods herskaren skal gjøre dette. Men vi så ikke at det her, at det er talan om herradømmer. Og det er bare et herradømme som kan gjøre menneskene fri. Og det er Guds herradømme, eller Jesus er herradømme i liv i okkara. Og vi er ungen av åkne fullkomna. Det er helt visst, men det er helt ikke akkurat fullkomna like han spyr etter. Nej, var så tar jag nämna David här så Ja. och jag snär som då det alltså. Och tog först ut i Apostlagärningarna 13 tar Paulus talar och han tar till David. Ja. Och här säger han säger jag har funnit David. Mannen till hjärtan mojnon. Han ska göra allan vilja moj. Och så säger han inte långt ner i kapitlet om det att David var savnaver til fedrarna etter at han i lust og i søyne hei tant røye gods. Altså at det er øyne sterske uttrykk. Men hva vi feiler noen, altså, hva vi skuffelsen noen i løyven noen, og jeg har synta til han i tidlig. Kom han urias. Ja. Ja, du finner ikke at du nødt testament. Nei, slett ikke. Det er bare bort. Hva er det? Og hvor kom til natten, sier vi han, da han forklarer i David om at det at det var en med som åtte et lamp, og så var det en som åtte så utrolig han ikke. Og hva gjør han til han hei selskap, eller hva det var, altså. At han tok da lamper fra tog som 88, som 88, og bare etter vi tog. Og David følte sin egna døm på en av vei. Han med skal dodja seg. Så han var konger, da. Han rådde ikke bare i til at han rådde ikke bare at Iver andre skulle dodja, men han sier sin egna døm. Han med skal dodja. Og jeg tror med oss. Jeg har synta. Altså, dette her Herren skåar inn i okken og ser ta det bare sagt som om en ombering. Etter at det en sannan av synta. Ja. Til øle måneder. Ja, vi tog seg om det, jeg vet ikke hva sent eller nassen, at det her om måneder mellom David og Saula. Tja, Saul var det omberinga. Jeg har synta, men det var tog at det øttes falskja, at han er gjørst at det er skaiva. Men David har en omgang omkyldning her. Han gjorde det og vi gikk det på en av veien. Han sa det ta profeter sida vi henne. Men jeg husker eist om at det her, om at det er herradømme. Vi sitter her til dømes, at han er reist, døtte i Irsar oppe, at det er Mathias Nudje. Ta Jesus for henne fyllt i etter honom 2 blinder og røpte, miskunna okkon to sonur Davids. Ta han så var kom til hus, kom inn i blinde til han, så Jesus er vitt her, tryggva tid at jeg kan gjøre dette. Ta svær han, ja, herre. Ta nem han vi eget herre og sier, tikk om vere etter tryggtikkere og eget herre låtstå opp. Og vi så ikke eisende her i halte til i Matteus 8, halte jeg kapitlet fra han undan om henne, herhøvdingen vi sånn at ter skilja, vi er så blinde. Stakklander kan man si, at det var jo ikke, kan ikke speiles utstøtter som der som hadde spedalske sjukna, men det hadde en kummerlige tilværelse, jeg sier på samme måte. Og det skilte, tog jeg si at det er Sonur Davids, tog at som du leser her, at David, han var jo savnar til fedraskynnere, men det ble jo profetera David om son hansara, som skulle sitta tron i alla över. Sitter ju har sett i hansara i alla över. Och sonen hans var ju Salomon.
han kom, og han hei til 40 årene ro ut av samme som papsøn, men så dør han eisne. Så folk skilte her i Israel at det var en avgjørsjoner David som skulle komme. Og tar han der boja etter. Og heser har skilt her at nå hesen her sjåneren som vi skal ha det avgjør herredøm, nå han kommet. Baden født dere. Baden født dere, ja. Og det samme gjør det eisne den romerske herredømningen, han sier vi han at det er ikke verdt at du kommer inn under takk, si best et år så vi dronker med fruskere, og så forklarer han hierarkiet til seg selv, at er med som stand til under øren, har menn under mer. Altså han tar seg herredømmer, ja. Og han sier vi en gjør dette, ja, men så gjør han det. Og sier vi en annen fær, så fær han. Ja. Og så sier han vi herren, at si to best et år, så vil jeg dronke med fruskere. Altså han skilte at her en som sterskere enn den sterske, for jeg tar atter ut til Kaja, og som og til eisen til som ligger ui i sin herredøm, at vi ofte tar vi hokse om at nå skal vi gjøre Jesus til herre, ja, så skal vi til at på noen selv ut og leve et harstløyv og for han og alt det der, men altså, vi skal leve for han selv, ja, men ta signingen som fylger vi at her var Jesus som herre og i sånne løyve, hun brøyte så av fædlen nekvar omstøv ui akkurat løyv. Ta netto til enda her nødvendig kan være kjent å si. Ja, hvis jeg tar seg nek om hatta, sier hun, at Jesus har, nei, det er så tungt. Ja. Altså, man skal ikke sånn jeg går på yta, og så framvis, altså. Men er det ikke at styrkjana oi hæsson som hun har finnet en oise. Og hun har finnet det inn vi hører andan, vi kallar det godt som utdelt i just nokkara. Det er ikke annet som kan sannføre om det. Det heter løymøytas. Ja. Jeg vil alltid tjat der. Du er tidligere klart min. Du løy meg etter røytøyen. Så tenkte de opp et ord. Og så kommer jeg til her, og ja, hva så vi øtlen hinnom? Ja, da jeg tog min, så tror jeg ånken etter jeg gjør. Altså, det er så, altså, jeg ble så gripen av det, som hun sier, at han har. Jeg sa av henne at han rønte å få det fram, men det har lykkes om. Og her sa jeg med han og stod her, at anten konsulerer jeg hva kom fram, ikke kom fram. Så at han ikke sier nærka som kom til å lykkes om. Takka borster til som tøytning, ja? Ja, ja. Og han en veldig vaktar over bådskapen. Som Sankre sier, vi andan og lærer meg å tale om det, altså. Så tar kvartjer opp eld. Og gjør meg av salen av sjæla som ligger i sinnen i selv. Og blått nyere i hjert og sinne, alt det med selv og nyere. Ta bådskapet og byste seg inne som øren i hjert av fer. Han tatt det største onter som hendra gjør. Ja. De andre kommer til han. Helt visst, altså. Helt sikkert. Jeg husker om et sværet her herviser her bare her. Han spyr der at trykva tid at jeg kan gjøre dette. Det var han ikke bare ja, men ja, herre. Ja. Så det var tilvidere om det. Her er herren, ja. Ja, her er herren. Det var tilvidere om det skjerma. Ja. Og Asaf, han opplever så etter det, som du sier, at ta han i munnen, altså, jeg tror jeg etter gjør det, ja. Og det er så akkurat det her, og så man du fortsatt han røyner å skapa så svart, og det er bare bøylet av øtlån som han kan, ja. Men jeg vel er akkurat øverst da. Tog at hvem færer vi til, ta i nøyeleikere og atildømmes? Akkurat. Og vet du hva? Om vi kanskje mer eller mindre tilvite har ignoreret han, tror jeg halte han kommer at forstyrre gleden i okra løyve. Han elskar okken, og han bøyer tålen etter okken. Han alltid til reier at vi kommer til hans herre. Og ikke fornærmeslig som vi mennesker ofte sier, ja, nå kommer du. Kunne vi finne på å si, hvis det okkurs, men alt sin han, omgang til.
Han tar sig ett strömmar av livande vatten alltså och Det ligger så otroligt längt bort från oss här. Alltså här är att han nu kommer du alltså. ja, hade det mänskligt ja. Jag kom för konstigt för. Ja. Men du märker då just nu i människan som kvartjast attor alltså det kunde vara. Det kunde vi ha varit frälst allt löjve alltså som det minnas då. Och jag minns en gamla här hon tante Jolla för stanken hon alltså ett löjve ankade gift. Så älskade människa alltså hon blev ordentligt gammal. Och så fann jag henne röktarögnen och så spurgade hon mig vad det var. Hon var blivit sin blind och hon sa inte alltid ordentligt. Så säger det Paul Ferro, tack för grintapastarna, det har vi sagt för. Säger böjna vi. Du vill vara samma grintapastar när du såg på stånken och Kerstan var sån Olaf. Och det gick inte på pojet det här. Att rökta och att ta upp. Och så plötsligt jag ta henne past, sån att jag en past och så skärda sånter och ordentliga och fäkta. Bara det nu varse så hade hon bo här på ett nianför. Här var 3 hus samman. Och hon åtte till öjna av de husen som hon hade byggt sig. Det lät att byggt så innan byggfår. Det var tatt vid Biskstö här som Paul och Hannemia av Biskstö bo. Så det här var det bästa väninter. Så ser vi henne att det är in här och också om grintapastarna. Och så svärar hon till och säger att fantastiskt alltså. Att jo, byggkar jag kallt om vattnet. Skulle du också få sina lön, säger det. Så det är en östen också om Jesus. Det var han som säger det. Så inte missa sina lön. Det är nettopp det, säger hon. Och så säger och känner din Jesus? Ja, vet att din. Allt var 10 ta. Att mamma säger vi med. Ta ett tag kom och hålla möte och lampa. Och jag gav affär ut och lust och gör som de säger det. Se det. Och ta var i 12 år, alltid jag säger. Ett 8-12 år. Ja, kvart gör det så? Jo, säger hon, är för. Och jag tror jag yes. Alltså, det var akkurat sånn. Det har skjøtt til at vi har trykket Jesus. Og trykket av for lov vi her. Trykket av for deg igjen. Trykket av for jeg kan alt være som det alltid er. Jeg tror jeg Jesus. Så får jeg hjemme til mamma og sier. Så sier jeg, hver nå at jeg har nekket fortalt av henne. Nei, det er den første, sier hun. Slitt, ja. Jag började som mamma. Sån kvar att han. Sån kvar att han. Alltså, verkligen är av löven och något gott. Kanst du omkring till när missa. Är han kommen in och bygga vi kärlek och gods och jag antan. Jag hade antan kom vi kärlek och gods. Jag heter alltid en person alltså bäg kärlek och gods och Jakob och hade antan och Jakob och Kristus lever med det är samma personer, no? Det är god i och. Det är hon där den. Ja. Det är det stora som vi ner att det är en så färdlig kärlek. En kärleksströmmer. I morgon så gick bara en nog länge tur gick fram i Santa. Och så ena så måste Lukas stäcka och ta en mynd. Och det blev faktiskt en sån live-mynd, hon gjorde en liten film, så du sørst at liv og just nere. Og jeg tar for arbeid om at det her, ta Jesus sier at liv hans som tror meg skulle renne strømmer av livande vattnet. Og så får jeg huske mer om at det her, hva er det her? Hva er det for strømmer, og hva gjør det der og gjør av livet? Ja? Jo, det som det er, at det er Guds kærleksstrømmer. Så han sier jo her klart og tydelig og i Rombraunen om at det samme hele andan som Jesus taler om, at kærlek Guds er uthelter og gjørst nokkere. Vi hele andan som giv nok nere.
så så strömmarna är Guds kärleksströmmar. Ja. Och jag får också om det åter, jag också ofta förra att hur gammal är Santa. Hon är ju ättle gammal, men korstene så är hon ävet nudge. Du vattnet i ånda. Det är inte fri ett sekund. Det är och hva ger en fossande och hon teker allt borster. Och tog kunde för ja man säger hur så gamla då men utav bygd Guds blev det brukt att det stötte allt avfall i ånda. Du där visste att år för att komma och täcka allt då. Och det ger är så kärleksströmman jag gota. Täcka är allt det vissar som inte hör till det. Och det är en evig rensan uttøy. Det alla tøyna, så haltande, ja. Och så får jag också om att det här året som du ofta är inne om det här i Chattitus om bäge enderföingar och endernudjanar. Det är bäge att det är ett bäge som enderföir okon, en strömmer av Guds kärlek och nøye, og som ikke bare ender for, men som ender nødger dere, haltande, ja. Og det er det som Asaf er funnet seg god. Og tog lunsj han ikke ett nøkken her, han er ikke trang til næke her av hjørne, ta han hever hette. Jeg minnes da jeg hadde her, vi har lest det, en samfunnet i havn. Altså lese det for meg selv, han kom jo og suttet til at det er bæge, altså bæge, det er ikke bæge tvei. Kvoi, du tar sette fyrre, ja. Så at det er vi bæger, for det bæger. Ja. Og jeg ble så helt utrolig hodet i denne stedet. Vi bæger enterføringer, og så at han har enternutjaner og hele andre tidsplanen. Altså, det er helt fantastisk. Också så till att det är möjligt. Inte bara av enterfötter, men och får enter nu känner här som ägen så då nu. Det är såna grums alltså. Det är såna som halter vid karaväck alltså. Ett fettlock om vi och jag får ta också som Anna som rann om man vid chockon. Jag hörde annars vi alltid sväv så rätt och hon rann. Så kunde jag knappt bara ha runt totlej alltså. Och allt det som var i för i Anna, det var löjvrum. Det var inte till plastik och allt det till. Nej. Som inte var gång. Allt för jäckan. Och jag ser att det hade det flesta inte. Och så tog det spännande. Gärna gjorde det att ta han. Myskret lite som var annat. Och det fick det ut av skägg. Alltså. Det låt det inte annat. Det är inte. Nej. Och så lyfte man och det bara alltid. Ja. Ja. Det är ju skittliga i öronen till åkon. Ja. Men det är, man tar sig en doltjinga till, så har det här en naturlig doltjinga. Ja. Så kan det få gånger efter med en doltjingen, det är plastikdoltjingen. Som bara hoppas ju upp och nästan inte till att bråda ner efter det. Men det är tillvännat att jag också dejliga ränlig halta vid det. Så också inte mer om vad blir vid resten, ja. Men andaliga tala, det är alltså Guds kärleksströmmar är så helt omätligt. Det är vi det är allt i honom. Allt. Han sa omsorgen för alla och tillvärde. Väge till sjuk eller till arbeids och till uppehåll och fiska tala om fyllning, alltså av frie och glädje. Som bara han kan göra. Och inte andra kan göra det här. Och inte andra kan göra det här. Jag kommer ihåg så när nu som jag var ju när jag har fortalt. Jag har nog fortalt. Men det var en liten byggt arbete. Mala var ju något annat och 15 år gammal. Och tät hönor, akkurat som vita hönor. Äckliga, alltså ordentliga hönor och hänar och räkren hönor var så rejer och hönor var så rejer alltså.
och välfärd och så. Men de hade det att de bara tar ut i floren och så var det av oss här. Så det får man vi till som kickven. Och så upptäckte jag att hönorna tar lätt efter det sån här det som kommer människan ut då. Fick jag då. Och det var öla löjet, det var inte tillfälligt tjockarna. Men det gör det där. Men det var spillfruskar och det så gott ut och vi fick ägg och allt det där. Och det har anka ringa avvarskan nog. Alltså, hönan hever när jag isar. Att hon tar vi tar vi ett, så haltar vi till allt är avbrutsligt. Men hönan fick knäcka mer brutsligt på sig ut och så tar för ögonen för att rätt och jag den henne och hon blev helt bära till. Tack goda. Tack goda. Så var det. Och det är ivret det här. Kvart är så rönt alltså. Och kvar vill det rönsa. Ja. Det har varit rönsa i organismen. Och så låter det att vi gör det här. Vi är då organismen. Vi är inte en organisation. Vi är en organisma. Och i Kristus. Att Kristus gör det sig självan till en organism här han hövor likam så samkomnar eller kvart du nu nämner det. Så öllon tryggvand. Ja. Också där till att kusse underfullt det är. Ja. Nu så tjøys ned til her nekvast enn at og så går det skredd. Så kan kjeta smør. Og så er pura godt. Det er inne i kålskapet og ikke er for lunch. Og så vil man gjerne ete det, for jeg da ikke har mat. Men til lukka frukt som det var raren. Hvordan skal det spittlas? Det får han dato alltså. Ja. Och jag tycker att det är ölen när vi bara till för var han ju dato en ökron. Och man var där själv om det var spiltet lite. Akkurat. Och det var ju snyggt då. Ja, och till vänt man så till att det. Och jag vet inte värst nog så strängare för mest kan det linka mig för nu ständer det att det bäst åren. Ja, bäst åren. Ja. Och men så är det några helt för jag vet inte när kan såch det egentligen några helt för produkter kvar det inte mo ätas att han där så ständer det. Ja, men det är något speciellt alltså. Det är också speciellt. Ja. Men och man ser är nu för att släppa under att smärtspitsen ja att du kan gott akkurat som du säger rände fram att han har det färdigt av datorn är det gott eller inte. Vi tar ju nu så äger och allt det. Men då jag husar om det som han säger här nu du är inne här ta och tar geröl till att lärsvändan Jesus tar äta vi ovaska av hantona. Och så tror jag det var inte tror jag det var mer hygienisk men det har funnit på just ett bås så säger till. Och men tar hade ignorera i allt de bojen som god är giv och kom vi sin egna bojen sen fyra ja. Och så la säger Jesus jag har teachers low goods till anches vi vidtöken tyckare. Och han säger om att det säger profeterar detta folk hejra med vörden och hjärtat är långt fram här det då ska med anches vi till att lära lärdomar vi är människa på. Och så han kallar nu folk till så och säger vet det höjre och fätte ikke det som innfører munnen gjør mennesket orent. Nei, det som utfører av munnen gjør mennesket orent. Ta kom lærsvann til han som skjøtte vi han veist at farseerne tok seg ilt av året ut av hørte. Og han sier så tenker Peter til året og sier vi han utlegger og kan hatt lyknelse. Han sier fæta eisne tid så lydig enn skilja tid ikke at alt det som innfører munnen fører med han og vil lett ut i naturlige veien. Her sier han da. Men det som utfører munnen kommer ur hjertan. Og det er det som gjør mennesket orent. Tog ut ur hjertan kommer ringar hoksaner, mandrap, hår, siløse, stolter, renker vittnesbord, spottan. Hette er det som gjør mennesket orent. Men at et av vi overvaskende hånden gjør ikke mennesket orent.
Så vi så jag tydliga så Jesus skiljer mittlen till andliga och kännliga och så till naturliga som han har nämnt där. Ja. Tror så står tøyna det her vi at det kommer ut av munnen og kan stå vitt i sjálvora som gjør med årøynen hvis jeg så sier han sier det såleis at det ikke som døyre er ja. Og jeg også har til samband med det her som vi tatt her i Salm 73 da jeg han øvundar inne og med jo det er fri for motgang og lykka til det dodja og lysmøy tarra frusk og avskjerd. Og de vet ikke nei som andre folk. De vil ikke plava som andre mennesker. Tøyer hukk med og halsfrøye tarra. De sveipas i iviggang som kappa. Det var alvorlig altså lesa til sin kjølsa. Jo fitte skåar ei og tar ut, hjertans hoksane tar ut om alt marsk. Altså det er uttrykk alt marsk. Det er marsk for alt. Lykka mykje, altså, hva det er. Lykka mykje, det er velkjent. Og det er spott og tås i ønskap om iviggang. Hokk med vi å tala deg. Vi munnen ferdig ut til himmels, og tunga tar av stryker om hjørna. Og så sier han nekka som henter. Tøy venter folk tarra seg til tarra, og vattnet i overflå sikva det i øyse. Og der sier hvordan skulle god vita nekka. Man nekka kunnskaper være sin haksta. Og så sier han bare, ja, så vi inne godleis. Alt det trygg. Veldig tarra tykker til. Og så sier han seg sjálvan. Ikke bare at jeg helt hjertet mine røgnen, og vasket meg med hendene i sækløs. Jeg var kostende plava over løyelenka dagen, og hver morgen kom til min vi tykt. Men hei jeg sagt så løy skal jeg tala, så hei jeg vært troleser vi at badnatøyen. Altså godspad. Ja. Ja. Og ta noe grunn til for jeg skillighet at tyktet dem og svarst, inntil får inn i halvdjødammer gods, og leie mest til hvordan jeg endte tar av er. Og at det her, så sørste tøyen øysene som at det her, det herren rønnsar okkom, altså han vil, vi ber i endeføring og ender nødjanar, han ender nødjar okkom, så det vi en endamal. Og man hever imskar avvennar, man hever helt øysne imskar, man løyver seg imes som man ikke skulle løyve seg. Og man helder til at han ikke ser det, men god ser alt. Og mennesker skjøtja det, så ser han det. Og han fyllt jo nekk bedre ved åkken. Altså vi søgnen skapne jo i åkken, det ser underfotlo organismene som vi er og i Kristus. Det synes ikke alt. Han er alt i Kristus for eia. Han er jo opprisen. Og sammen vi hånden var han okkom for eia. Du vet ikke sett vi hånden i en himmelskøy og i Kristus. Ja, det som er så underfullt vi noen, at han ser alt da. Nøkker bruker det til skrekk og lukka som at... Nei, ikke skrekk. Nei, men det som er at han tåler alt det som han ser. Han tåler det som han ser da. Men han vet ofte ikke tåler til at han skal sutja det. Men han sa kærleitja, han er alla tøyna dreande, kom til mun. Altså alla tøyna hette her lokkande, dreande, altså til og kærleika. Jeg skal hjelpe der. Det hender jo eisen 4 Asaf-era. Jeg var stedet det som mest at hun sier at det ble vi å si at han jo tog at i morgen så dvalgte jeg nettopp vi at det er og legget ut av Facebook ja. Og det så løye som det alltid fettelig vel ser man tjåken til jeg vil sitte her og halt jeg selv altså til jeg vil sitte her og til i morgen så og så har jeg det her framme her.
och om ta samverska kvinnorna, det heter för mig själva här. Så kom han till bo i Samaria. Han måtte ta affärer till Samaria. Så kom han till bo i Samaria, som heter Sikar. Stått fra Gerarstrikten och Jakob gav Josef i sin son. Här var brunnen Jakobs. Jesus som var med av affärerna. Satt nu i brunnen. Det var han satt på tøyman. Och ta kom kvinnan. Ur Samaria till vattnet. Jesus säger vi henne. Ge mig att dräcka. För lärsaren han sa för han inne i bojen att köpa med. Ta sig hin samverska kvinnan vid han. Hur spelar det till att du som är göte byr med samverska kvinnan om när jag kan dräcka? Då götar kommer inte samman samverkan. Och så svärar Jesus henne, hej du känt gav och gott så visste du hur han är som siver till en gömmar att dräcka. Så är det vi han är inte livande vatten. Och så är jag syndrom att han är inte stricken under bäror av ett lojka av kvinnorna. Som och så en tøy vid brunnen hitte undre lovsens her. Vars du kvar han är med viner. Iver alla viner ber. Här han sitter tålen bojar efter där vid brunnen her. Och så att det är en stora där och i högten stod Jesus röpte. Det stora fram här. Ja. Så här. Och kvart han som tror jag med och Louis han sa så skulle som skriften sagt rena strömmar och leva under vattnet. Och detta säger han om antan att jag skulle få han som tror jag han. Då hörde antan vara inte än att jag Jesus var inte än var de folk kom. Johannes tjej och så kom hästen sankten framför mig, kom här artista sal. Och dräcka och lussen slå. Han tosta anken slötja kan. Han slötja in kälta gå. Och kom nu till Jesus, år om Jesus har. Ta skall så allt få fri och allt det sista mål. Och jag är ofta till att sånt känta sanchen. Också om hese tror i versen som är rätter. Mångsalen, tonk och trött. Allösen stöp och loj. Vi hesa kjalt och bakte sig oppater. Frälstor stoj. Och så kommer av versen sig träck negg. Till armasal. Och här på en mata långst efter ett foxa att jag träck negg. Alltså det är styrker då. Men så bröt jag till verset till att det här som vi tar oss om. Och i det här är kältan röjn. Vi antans fettling. Vi antans fettling till här. Ur löjvet har någon flöt ut ett livande vattenskall. Ja, så Särskilt det. Ja. Och så kör tojen runden ner. Vi fallt om färra från att det har varit gott att komma hem och bekvära Jesus. Att det är Thomas Barrat som har kört ända sen. Han var en ordentlig avvägning av det. Ja. Vakten jag var upp till antalet lov. Alltså. Att han viskar i sig och göra det. Ja. Och så säger jag till sist att han att det kunde ju med det här. Och Thomas Barrat och Eugen Thomas Skald. Victor Danielsen tutte. 3 ören till brott, säger bara. Inte bara brott, men det är ett annat innehåll och isara. Tog att jag följde det här. Jag sållas vid vara. Tog att han tror jag med Olof Hansson skulle som skriften sagt renna strömmar och livande vatten. Han sitter bara att ta skall. Han säger inte något. Nej, det är akkurat det. Alltså, och bara tanken att det skall. Ja, ska jag bara läta det flöta. Ja, man kan säga orsak och virkninga. Ja. Han tror och Jesus. Ja. Ur Louis Hansson skulle som skriften har sagt renna strömmar alltså. Orsaken är sig var Jesus, virkningen är strömmar av livande vatten från honom. Ja. Men så säger så sista tiden som är. Här har vi så ofta sport med att läsa. Tycker vi är sån här. Han ser tror jag med. Men det du läser om allt det som Johnny han har ett runt och fått och Radje varierar nöjsne och alltså det tycker vi är sån. Är det här som du läser ser man inte det med? Det vet jag inte, men det ser man inte han. Ja, alltså det ser man inte han och ju mer. Ja.
Och tajta så ser man inte han och mer. Så ser man inte med. Ja. Ja. Det- Så flyttar det. Ja. Som egen. Kvart mer kan man säga om det, att vi tar kom till Jesus och sa att då, kvart vers skulle vi göra för att vi kunde utvinna rättvis och gods. Och då han säger att det vers gods, att det tycker att han och god till sig. Ja. Han Öjligt einfalt. Det är akkurat det här, det som vi inte klarar av, det som vi inte mäknar, det som man säger i Rombrand här, vägna holdet, tog att holdet var så vakta, det är så vakta, det hever god ju gjørst, det gjør det jo god. Han sendte sånn sin fyrsynd, og de felte syndene i holden, altså i holden til Jesus. Det er så vi akkurat har vært nok der fremme om nå, om påskjene, og det er det som er så helt annet standard, alt det tunga, torfer og møvelige, som vi ikke klarer, det hever god gjørst. Og han ikke bare hever gjørst for en av fyrsyndene at så kan man bli at det, nei, så börjar man inte bara om att men man börjar av nutjon samma vid honom. Och kvart det är en evig ändernutjon, akkurat som det här brusande öjen som fossar framma. Allt är nytt och nytt och nytt. Det är allt nytt från honom. Han Nehemias, han säger till att det är i Herren och tycker det är i Herren i sista. Ja. Det han står inte så vi har byggt muren här och fortsätter var så näckver och tar luskas runt om alla tojerna vill det alltid ha font om allt för jag var nackat att nu. Det var väldigt fonter. Nej, han är inte tog. Han måste bitch. Och så också om Filipp bra fyra här till han säger att läs i Herren alltid. Att det säger ett läs. Alltså, får säga han det? Melta sinne tycker över alla människor kunde ta den där. Så nu är det kristna det. Som han tycker in. Ja. Stora omkonfiri och är det som ofta stjäler allt ett väck. Det är öllum det som det inte ska komma fram för god. Vi bön arkaltan och tack. Så ska fri och gott som står upp om allt vid. Vad det görs det också han tycker det. Och existeras. Och så säger han och så gärna bröver. Och det här vi stäcka vi flöjde för. Alltså, vad säger han detta verset så akkurat här? Alltså, han har tog det löser hovan upp för vad är det? Och han har sagt åren, no? Tog ta säger han det här i 4 kapitlet och 10 versen på ett attana. Och så gärna bröver allt som satt er. Och nu kommer jag att till det här. Det är rönsande i ögen, alltså. Allt som satt er. Allt som samlet er. Allt som ratt er. Allt som rönt er. Allt som älsklet er. Allt som välvärde tala om. Ein och kvar dikt och ein och kvar höjer. Hox om hetta. Det som tid var last och tid vi och harst och särskilt som här. Kär det så ska gå friaren så vi har vittig. Hoxa där till. Och knappt det nu. Öppnar detta firmer fullständigt. Hast det. Det sprätter av glädje nu i Herren. Ja. Till han är hans. Som virkar och jag bara vilja och virka till gåva vilja så in. Till så löj han på inte här Aron i Filippran 2:13 säger att Arpoje säger. Vi ötter bivan och på frälsetik. Fortsätten är alltid efter sig glädjen. Han vill ha det inn i hansens glädje. Akkurat som han den här några gamla jetta säger om i Jörskvald. Toar röj med sig. Och så vill jag bara för onkel sig. Stäng för öja han. Och öja sig här underfotlo. Underfotlo som han nämner allt. Allt som satte. Allt som samt. Allt som ratte. Det är några hög som verser således. Allt som rönt er. Allt som älsklet er. Allt som välver till dem. Ja.
Jeg ble skripet av oss ned, ha? Øyn og hver jeg dykt, og øyn og hver han høyer, hokse meg et. Alt hatta, ganske rævliga, hokse om alt som det er. Ja, takk til den. Og det er det som anten øymer tror etter. Ja, jeg kan bare hokse om reglene i sannsyn av Victor, helt og strutt under loven og bondene. Egene borst av det kjollen av venta, og suttjak og sånn, og hans utbredda fauna. Det er ikke bare første fer, det er alle tøyene, til løsene for egene borst av seg sjølvene, og suttja han, og suttja til verst som han har gjort, til som han eller fram og i okken, som dette her som du enda vi er. Da kan du si sånn, frier og øy hva mennesker kan. Frelsa tja dodjande. Altså han sier, frelsa tja sinti og dodjande mannen. Oi godt sånn og trunnig han. Ja. Og jeg vil hoa enda vi har snær som Asaf. Berger jeg vet, nu har vi røyka nok snakk rundt. Imsa stene, ja. Ja. Og hva sier så Asaf? Han bare understryker at han har fra træt. Det er noe grunn til for jeg skiljer etter tiktet til meg hos vårt. Inntil for inn i halvtid av meg gods. Og det er mest til hvordan endet det er. Og så sier han, så langt som hjertet mot var bokst, og da knæa jeg ur nøyren møynen. Være dyr og fæta jeg ikke, jeg var som fæmelde til her. Men jeg vil alltid tjat her. Til å tidsje høyren møyna. Til å løye meg etter rei i tøynen. Og så gjerne tekt om i oppet ord, og ta i. Og så sier han, hvann har vi jo i himle? Og ta i toers møyen, tra i ångon etter av hjørne. Lært vært halt og hjersta mot armakta, skoter kletter hjersta munns, og låter møyen i atler over. Til det som vujtja bors fra det her, genga til gruntar. Til strikkar ut kvantan som utrolig fødler fra det her, men jeg har glede meg nå i at halta meg nær så gode. Og søkje med selv til herren for jeg kunne vittna om alt verktøyen. Ja, amen. Amen, ja. Nå må jeg be. Ja, gå feir i himmelen. I Jesu navn så takkar vi det her for nøye og trofeste tøyene. Takkar det her for kærlega tøyene, Herre. Takkar det her for Herre Jesus for at du lät okken ikke bare sikla okker egna skjegg, vi allar skammene, allar straffene og allar syndene, men du komst og tog okkara plass her. Takk fyrir, Herre, at du vid eia tøynen hever løst okkon fra beie fra allar synd og eisne fra okkon sjølvun. Takk fyrir at du reis opp at du gjerra vid eia etter nudje etter avja løyve, og som vi da finner langt nå vi heile andan her. Vi takk og prysa der fyrir det. Takk fyrir at det er kraft i årene som vi da har fremme i det. Hette her at vi tar glede i okker og i halt okker inn til tøyen her. Og her er det som gjør at vi har nægget vittne om her. Takk for det, Herre Jesus. Ikke bare var sikna hver enkeltan som lustar her. Takk for at dette er år tøyt til det som vi ikke kommer fram. Takk for hele andre at du taler inn i hjertet til hver enkelt nævåk. Vi var sikna hver annan, var sikna land og folk okkara, vi tog inn og dyrer bare navnet Herre Jesus. Amen. Så var hendt her som parsten av hjertemål kom at enda, og vi færre at takka for okkon en affær, og det vi Anja Hansen som tek seg av at takk opp og redigere, Ronny Petersson som tek seg av Ljøvnen, Paul Fære og jeg selv Daniel Adol Jakobsen. Tusen takk for hesfer. Pastor av Gjerstamål som har vært fremme, her kan du finne av YouTube og Iktus Sjønvarsp. Og hesten her pastor, han får så eisende komme her. Og hesten pastor kommer eisende å sende av Kjei Kristelig Kringvarsp. Så en affær, tusen takk for hesfer.